Välkomna tillbaka till en ny video. Lamporna. Så. Ja, jag tänkte sticka ut på en gravelrunda. Tänkte köra längsta passet i den här säsongen hittills. La upp en runda på Komoot med, ja, det är väl 10 mil ungefär. Så vi får se. Nästan 50-50 gravel och asfalt. Men jag insåg att jag inte hade någon minipump eller någonting. Så det är ju lite olyckligt om man får punktering mitt längst bort från hemifrån. En sak om man kör runt stan lite grann och i närheten av själva centrala Uppsala så finns det ju sådana här pumpstationer lite här och där, så det är inget större problem. Kommer alltid glida med punka, cykla på fälgen lite. Jag tänkte komma ut här vid 10-tiden. Så det är väl om en 35 minuter och sånt. Så det blir en pump från Jula bara. Alltså att jag har någonting att pumpa med. Det är bara de som har öppet än så länge. De har Biltema, men jag väljer att Jula heller. Så. Det är bäst att åka så att jag hinner komma upp på cykeln. Där då på cykeln blev inte 10, blev 11, nej inte riktigt 11 men någonstans 20 i 11. Ja, inte lika varmt som igår, kyligt, bra och kyligt. Men skönt ändå. Glömde mina bars som jag köpte. Oj då. Ja. Och så här ska stanna till i Fjällnora och köpa någonting om det är öppet. Jag får klara mig på vatten. Det ska väl funka också. Ja. Kör på lite. Jaha, sådär, en timme och 40 minuter. Jag har kört förbi Fjällnora nu. Tyvärr var det inte öppet så det blev bara vattenpåfyllning. Ingen käk. Känner jag börjar bli lite hungrig nu faktiskt. Men ja, en bit till så kommer jag till Länna för att kan stanna till och köpa någonting här då. Fint, mycket gravel, grusvägar har det blivit. Men riktigt bra. Skönt det. Cykeln känns bra, kroppen känns bra. Så det är härligt. Ska jag pumpa på ett tag till i alla fall. Försöka få ihop åtminstone 3 timmar. Jag hade hoppats på 4 men kommer iväg lite sent så det blir nog bara runt 3 ska jag tro. Så det är bra det. Perfekt klädd också med armvärmare och ett underställ under tröjan. Och knävärmare. Det är varken för varmt eller för kallt så det är perfekt.
Det är lugnt och fridfullt, bara fåglarna och solen som skiner. Ja, nog pausat. Nu kör vi. En grusväg. Pitstopp i Länna fick det bli. Kommer upp för spacken. En hand. Snickers i ena handen, kramar den i den andra. Ja, det blev ju lite jobbigt. Ja. Ja, det blir bra. 2 timmar och 15 minuter. Siktar jag på 3 timmar i alla fall, minst. Nu pressar grusväg. Eller jag pressar Snickers först i grusväg. Oj. Nu kör vi. Och så där i mål hemma igen. 3,5 timme. Det är väl bra. Mycket grusväg med. Riktigt trönt. Riktigt bra. Inte så snabbt, men inte det som var meningen nu. Det var bara få tid i salen som är viktiga. Tur skött. Lite hungrig här, känner jag mig. Så skulle behövt de barsen som hade kunnat tagit. Fått lite mer i munnen, men så kan det vara. Ja, nu är bara upp och käka lite. Gör lite kaffe. Kanske sitta på balkongen lite tag. Vi får se hur det känns där uppe. Så det var bra det där. Skönt då. Nu blir det väl ingen mer cykling förrän till helgen, tror jag. Jobbar morgonpass 3 dagar nu. Va? Ja. Jäkligt skönt. Skönt att cykeln funkar. Skönt att kroppen känns bra också. Kändes bra.
som är lite käk hade man hade kunnat fortsätta några timmar till, känner jag. Tack för att ni hakar på. Ses vi i en ny video längre fram. Gå in och prenumerera. Tyck till. Ciao.